nu drar vi dit. Vad fan var det där? Jag hittade ingenting där. Det fanns ingenting. Det fanns bara granar. Och vi går så att ingen dör under graden. Alltså det är inte ens kul kan jag säga. Jag hatar det här. Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra det största juläventyret. Och det är faktiskt julafton imorgon alltså. Och det här går ut på att idag ska jag jobba med mig. Och ni ska leta efter mig. Och idag så har vi faktiskt ett pris. Så den som hittar mig först kommer att få en julklapp helt enkelt. Är du taggad Ester? Jo. Kommer du vinna? Jag vet inte. Kommer du kunna slå mig? Och jag får 20 minuter på mig att gömma mig. Och jag kommer sen skicka ut ledtrådar till er. Så att ni kan hitta mig enklare. Japp. Men då börjar din tid nu Viola. Då får du börja springa. Då drar jag. Hejdå. Hejdå. Okej, nu drar jag. Och jag måste skynda mig. Jag har bara 20 minuter på mig. Så det är bara att rappa på. Och jag har faktiskt en plan vart jag ska gömma mig. Men jag har ett problem. Det är jättemycket snö ute. Så mina fotspår syns ju. Så jag måste typ ta en väg. Där det liksom redan är fotspår. Men jag tänker att jag ska upp i skogen. Sen ska jag över ängen och hitta ett gömställe där. Så nu drar vi dit. Det är några djurspår här. Men jag tänker att jag går in i skogen här. Sen ska jag ner här liksom. Här borta. Alltså jag blev så rädd. Jag stod här. Och så hörde jag ett djur. Och så såg jag en massa så här. Vad heter det? Rådjur bara springa här. Bara. Shit. Men nu ska jag ner här på en liten brandställe. Men gud, det finns djur i den här skogen. Tänk om jag träffar på en björn. Men det hoppas jag inte att jag gör. Ah! Vad fan var det där? Ja, det var nog inget. Det var jag som var lite fjantig. Okej, nu är jag på väg ner för en liten backe. För jag ska liksom korsa den här ängen. Och in i skogen på andra sidan. Oh! Så, jag klarar. Okej, nu står jag på den här ängen. Här ser ni ängen. Här. Och jag tänker att jag ska... Men vart ska jag nu då? Typ dit. Ni ser att jag pekar, jag ska dit. Och jobba med där. Så nu är det bara att skynda på. Det har gått typ 10 minuter tror jag. Det är bara springa. Nu har det gått 10 minuter, alltså halva tiden. Åh. Fryser du Ester? Ja. Och det är lite kallt faktiskt. Så sådana här var inte, men bara yes. Ja, de här, de är så varma. Kan inte jag få ta dem? Nej, för jag köpte dem igår. Ja, men om 10 minuter får vi i alla fall börja leta. Mm. Ja. Och jag hoppas jag vinner den stora julklappen. Kommer du att göra det? Fast vi tänker så här, vi delar på det. Ja. Fall. Ja. Teamwork, Ester. Teamwork. Okej, nu har jag sprungit en bit och klockan är nu 37-5 minuter kvar. Vad fan? Ja, nu är det bara att rappa på. Jag ska typ in i skogen här framme bara. Åh, vad är det här? Jag tror det är träsk. Vad äckligt. Okej, jag ska över här. Men fy, jag tänker mig att sjunka ner i en sån här håla. Nej, men fy, jag vill inte. Jag vågar inte. Oh! Högräs är det vidraste jag vet. Usch. Okej, nu står jag här vid en stor väg. Och jag tänker att jag korsar den. Och jag är typ här någonstans. Okej, så där vägen är korsad. Jag ska bara fram hit. Vad var det där? Ja, ser ni hunden där? Den kollar lite läskigt på mig. Nej, jag är snäll. Okej, nu är jag framme på mitt gömställe och alltså jag blev så rädd. Det var typ två hundar som kom ur ingenstans och bara kollade på mig. Sen kom någon gubbe och jag bara, gud, ska de typ komma och mörda mig eller med? Jag tror inte de såg jag gick hit. Och just nu sitter jag typ bakom en stor gran här i skogen. Och jag ska spela in en första ledtråd till Linnea och Ester. Och jag har precis skrivit dem att de kan börja leta. Nu börjar äventyret och Linnea hon springer. Jag tar ett lugnt, jag går. Det är enklast att gå tycker jag. Men nu springer jag. Så där, nu har vi att skicka, vi kan börja leta. Så nu ska jag börja leta. Ester springer ditåt och jag ska springa ditåt. Så nu kör vi. Jag tänker att jag ska gå in i skogen där borta. Jag är inne i skogen. Ja, och jag gick fel. Jag följer Vilas fotspår, nu måste ni vet. Så jag ska hitta henne. Okej, nu ska jag spela in den första ledtråden och jag ska säga att jag sitter bakom ett stort träd. Eller en stor gran. Jag säger gran så det blir lite lättare. Hej Linnea och Ester, hoppas ni har börjat leta och den första ledtråden blir att så lycka till och hoppas allt går bra så kommer snart en ny ledtråd. Ja, nu är ledtråden här första. Spännande.
Hej Linnea och Axel, hoppas ni har börjat leta. Och den första ledtråden blir att jag sitter bakom en stor gran som ni ser här. Ja, men bra ledtråd. Så lycka till, hoppas allt går bra. Så första, första äventyr. Jag sitter vid en stor gran. Mm, jag letar efter en gran då. Jag fick precis en ledtråd av Jola och hon sa att hon sitter vid en stor gran. Och ja, jag tycker ledtråden var dålig, det var den, för att det finns jättemycket granar här. Fast det finns en stor gran där. Ja, men det finns ju där borta också. Alltså jag vet inte, men jag ska i alla fall leta efter en julgran. En julgran, en gran menar jag. Jag hoppas hitta hon snart, det är lite kallt. Alltså det är jättekonstigt. Jag ska se hur han får låter. Men alltså, titta här. Jag har följt hennes fotspår. Och nu ser det ut så här liksom. Som liksom så här, vänt här tror jag. Jag ska nog, och det här är mina fotspår, och det här. Så jag ska nog fortsätta här. Ja, okej. Ja, jag ska gå hitåt ut på ängen som är bakom mig. Och där finns en skog till och jag tänker att jag ska leta där. Alltså jag hör så många konstiga ljud. Det låter verkligen som att någon kommer. Och jag sitter på en så himla läskig plats för att jag gick förbi något så här jättekonstigt övergivet hus. Och så var det några hundar och någon gammal man. Och jag bara, ska jag sitta helt själv liksom? I flera timmar och bara, tjena. Men ja, hoppas det går bra för Linnea och Ester. Alltså det är inte ens kul kan jag säga. Jag hatar det här. Det är så jävla kallt. Jag har aldrig rädd om kinderna. Men nu är det. Mm, kul. Okej, nu står jag mitt ute på den här ängen. Och det finns typ lite olika vägar att gå. Antingen går jag rakt fram ditåt. Till lite skog. Eller går jag ditåt till en bro. Ja, där ser du bron där exakt. Eller så går jag hitåt till den där granskogen. Men jag vet inte riktigt vart jag ska gå. För att alltså, hennes ledtråd var så dålig. Så jag tänker att jag väntar lite en stund. Tills jag får en ny ledtråd. Okej, nu har det gått en stund sen sist. Och som vi sa tidigare. Så ska ju den som hittar mig först få ett paket. Och i det här paketet gömmer det sig 10 stycken stora Marabou-choklad. Så man vill ju verkligen vinna den här tävlingen. Ja, hon syns inte, men hon är liksom där. Elsa Ravjoa. Så vet man aldrig. Och jag tänker att jag nu ska kolla snapkartan, se hur det går för dem. Om de har uppdaterat snapkartan eller något. Okej, nu ser jag att Linnea är ganska rätt. Men det jag behöver göra för att hitta mig är att korsa den här stora vägen som jag också korsade. Ni ser här. Där är jag. Och där är Linnea och här är den här vägen. Så hon är ganska på spåren kan man säga. Och hon skrev nu att skicka en ny ledtråd. Så det kanske inte går så bra för dem, jag vet inte. Men så jag tänker att jag skickar en ny ledtråd helt enkelt. Hej Linnea och Ester, hoppas allt går bra. Nu kommer ledtråd nummer 2. Och som jag sa tidigare så sitter jag under en gran. Och för att sitta under en gran så måste jag ju vara i en skog. Men det är inte vilken skog som helst, det är en liten ny skog kan man säga. Som ni kanske inte har varit i. Mer än så säger jag inte nu. Så hejdå, det där blir bra. Nu skickar jag iväg det. Så ja, så kommer jag tillbaka sen helt enkelt. Okej, ledtråd nummer 2 är här nu, så ser vi det. Nummer 2. Och som jag sa tidigare så sitter jag under en gran. Och för att sitta under en gran så måste jag ju vara i en skog. Men det är inte vilken skog som helst, det är en liten ny skog kan man säga. Som ni kanske inte har varit i. Vadå inte varit i? Men så säger jag inte nu. Så hejdå. Jag bor ju här, jag har visst varit antagligen. Ja, okej, okay. Absolut. Ja, men vi går dit och tittar i skogen. Vi har ingen aning, men okej. Okay. Okej, okay, jag kollade på Violas ledtråd nyss. Och då sa hon att hon sitter i liksom en ny skog som vi aldrig har varit i. Och jag har förresten sett träffa Ester lite, vi har diskuterat lite. Ja, men jag tänker att jag ska gå upp dit bort. Ester är fortfarande inte uppdaterad snapkartan. Så jag tänker att jag ringer henne och ser hur det går för henne. Svara mig nu. Svara mig nu, var är du nu? Jag bara undrar. Alltså what the fuck, Jule? Vad? Jag har kommit till en jävla övergrädd, eller vad heter det, så här, återvändningsgrädd. Jaha, men hur går det? Är du på spåren? Nej, för jag har nyss sprungit till ner, så nu har jag typ en 100 meter att springa. Jaha, jag ville bara veta hur du gick för. Hä? Jag ville bara veta hur du gick för dig. Ja, skit. Hej då. Hej då. Lycka till! Okej, det där lät ju inte så bra. Det går inte så bra för Ester helt enkelt. Så jag ringer Linnea. Hej! Hur går det för dig då? Sådär! Oj, jag har inte högtalat. Jag vet inte vart jag går.
Nej. Behöver ni en ny ledtråd? Jag tror inte. Ja, men jag skickar iväg en ny ledtråd. Jag skickar iväg en ny ledtråd strax. Ja, okej. Hej då. Okej, de vill alltså ha en ny ledtråd. Jag tror jag säger det med vägen nu då. För att det har gått snart en timme och jag börjar bli lite kyligt. Hej då nya Ester. Hoppas allt går bra. Så lycka till och hoppas den här ledtråden hjälper er. Ja, så jag skickar iväg det där. Och det är så kallt om mina händer. Okej, nu kommer det till nummer 3 här och vi ska se vad det är. Spännande. Hej då nya Ester. Hoppas allt går bra. Här kommer en lite bättre ledtråd och det är att för att hitta mig måste ni korsa en ganska stor väg. Oj. Så lycka till och hoppas den här ledtråden hjälper er. Menar du den här vägen eller vad så här tänker de sig? Alltså jag är ju en ganska stor väg nu, men alltså, ja. Men om du ser, men alltså det är en väg där också, men också är det en väg här. Nu kan jag ska korsa riktigt. Ja, vi får se hur det går. Okej, jag kollar på Violas ledtråd nu. Och hon sa, för att hitta mig måste ni korsa en stor väg. Och nu har jag sprungit en bit sen sist. Och nu står jag faktiskt på en väg. Här ser ni liksom en väg så här. Alltså inte en väg, men det är liksom en stor stig. Och sen där borta, där, ser ni den här graden där. Tänk om hon sitter där. Det känns verkligen rätt där gången att hon typ är framme. Men problemet är att jag ser inte denna fotspår här. Och om jag har gått här så borde jag ha fotspår. Alltså det är ingenting. Okej, nu har jag gått en bit och jag har gått förbi den där skogen eller vad det var. Och jag hittade ingenting där. Det fanns ingenting. Det fanns bara granar. Och vi går satt inte där under granen. Men nu ska jag veta vad jag har hittat. Jag har hittat en stor väg. Men problemet är ju att vi har bestämt att den här stora vägen, där får man inte korsa. Alltså den här stora vägen som jag är med nu. Att det här är liksom gränsen där man inte får gömma sig. Men Jora kanske bröt mot gränserna för att hitta ett bra gömställe. Så jag funderar på om jag ska gå över vägen här. Och liksom upp dit mot skogen. För där har det inte heller varit. Alltså det kan vara så himla fel. Eller så rätt. Jag har ingen aning. Men jag tänker att jag korsar vägen och går upp mot skogen där. Ja, där är hon. Jag är här nu. Skogen. Som ingen har varit vid. Jag skulle precis gå och kolla om, för jag tyckte jag hörde någonting och jag ser Ester, hon har hittat mig tror jag. Åh, jag avslöjar mig. Jag skulle gå och kolla om jag såg dem. Och så ser jag Ester där, jag bara, hon kommer ju där. Snixen. Ester! Ester, grattis, du har vunnit 10 Marabos. Grattis till vinsten. Mm. Så nu drar vi hem, vad ska vi åt Linnea då? Linnea får vara kvar i skogen, vi drar tillbaka. Vi får ringa henne snart. Okej, nu ringer Linnea. Hallå? Hej. Hur går det? Alltså jättebra, jag tänker inte göra han mer. Men vadå, vad tänker du inte göra? Ja, men jag vet inte. Vart är du då? Ja, men jag är på den jävla väg nu. Jag är också på väg, jag tänkte att vi kan mötas. Är det där borta vid den här bergen där typ där vi sot? Ja, men god dit, för jag är typ där. Okej, bye. Hej då. Okej, vad gör vi nu då Ester? Gå hem. Vi låter hon leta lite stund till. Sen får vi faktiskt ringa och se att hon hittar det. Som jag sa nyss så skulle jag gå över den stora vägen. Men jag gick ju inte över för att jag tänkte bara nej, vi gjorde inte gott där för vi bestämde att man korsar inte den stora vägen. Och då ringde jag Ester frågor och gick med henne. Och då skrev hon att jag skulle möta henne vid någon väg. Men jag tror inte att hon är seriös. Jag tror hon prankar mig eller något. För att alltså hon sa att hon var på den här vägen. Men det är hon inte. Hon svarar inte nu när jag ringer. Så nu tror jag att Ester hittar Viola liksom. De lurar mig eller något. För Viola inte skickar någon nya ledtrådar heller. Oh, jag vet inte vad jag ska göra. Jag blir så irriterad. Okej, nu ringer Linnea Viola här. Vi får se vad hon säger. Hej. Ja. Hej. Vad är det? Har du hittat? Nej. Jag hörde hon ju. Va? Det är säkert. Vadå, vad menar du? Det är ju större ljus, det är så. Hon har inte, vad menar du? Du skrattar. Va? Du skrattar. Vet du, jag hör inte, det är jättemycket bilar. Vad säger du? Sluta ljuga. Va? Viola. Vad taskig du är. Okej, hon har hittat. Okej, okay. Återvänd till slottet. Okej, okay. Vadå? Oj, arg. Attack. Återvänd.
Oj. Hejdå. Hejdå. Så. Hejdå. Alltså hejdå. Jaha, okej. Okay. Jag förlorade. Jag visste att det var något lurt någon som jag skulle möta henne här. Alltså, Espen hittade Viola. Och jag visste att de lurade mig. Och Viola bara, nej men alltså, jag hör inget för bilen har låtit så mycket. Ja, jo, det ska jag tro på. Nej, men ja, vi ska återvända till slottet nu. Det gick ju mindre bra för mig. Jag får inte någon procent, jag förlorade. Ja, men det är väl som det är. Nu ska jag återvända till slottet i alla fall. Här kommer Linnea! Har det gått bra? Ja, det har gått långt och mycket liksom. Hur var det liksom? Där borta, där borta. Är det där borta? Jag var där borta. Men jag såg inte ett enda fotspår. Så jag bara gjorde lite luring, jag gick tillbaka lite. Ja, men jag tänkte bara, hon kan inte ha gått över här. Nu går vi tillbaka till slottet. Återvänd till slottet. Här har vi vinnaren! Av det största juläventyret 2018. Grattis Esther! Grattis! Vi har ett pris hämt ut också. Vi tar det. Det är lite sprucket och lite blött, men det har ju färdats via jultomten. Här kommer en bil. Oj, oj, oj. De måste vara, what the fuck? Är ni helt dumma i huvudet? Det är någon som jobbar, tror jag. Okej, den där killen stack, han bara, god jul på er! God jul! Okej, öppna ditt paket då. Sämst. Sluta. Åh, vad är det för något, Esther? Är de lite bra? Nej, nej. Det är hår på den. Det är för att du slog in dem. Det är tejp på den. Det är stora marmorplaner också, Esther. Ja, vi har så. Vad bra. Så. Wow, vilket pris. 10 paket förstår ni. 10 pack. Men stort grattis till min syster och god jul på alla er där hemma. Jag hoppas ni får en superbra julafton. Mm. Och ni som inte firar julafton, ha en bra dag. Ha en bra dag liksom. Och ja. Då var det här juläventyret slut då. Ja, ni får väl tömma upp och kommentera för fler såna här videos. Och glöm inte prenumerera om ni är nya. Så ses vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!